För att stoppa det här så behöver vi tänka på att polisen klarar inte det här själv. Men jag tänker någonstans att varje barn måste känna att de har åtminstone en vuxen de kan lita på. En vuxen som de vet att går jag till dig så får jag hjälp. Jag hade en elev för flera år sedan när jag var lärare som sa till mig: hur ska jag tro på mig själv om ingen vuxen tror på mig? Orka fortsätta, vara lite jobbig. Även om ungdomen skickar igen dörren och ber en dra åt helvete, så kommer personen tacka dig 10 år senare. Det finns en tydlig tendens mot att allt yngre människor rekryteras och kommer in i kriminella miljöer. Och det här är en oroväckande utveckling som vi har sett över ganska lång tid nu, men det finns en väldigt stark intensifiering kring det här just nu. Det betyder att kriminella miljöer allt oftare kanske rör sig i områden, i anslutning till anläggningar. Det kan vara föreningsliv där det finns mycket barn och ungdomar. Gängkriminaliteten, den finns ju överallt och de använder sig av sociala medier, och det är på ett oändligt antal sätt. De postar och de filmar och de fotar, och framförallt så skulle jag säga att de bygger också ett starkt varumärke via sina egna sociala kanaler. Så den här gängromantiken, gangsterromantiken, det är just det varumärket, trademarket, det vårdar de ömt. Idag kan alla ungdomar hamna i kriminalitet. Det är ingen går säker. Så kan det vara så att man har en sårbarhet i en NPF-diagnos till exempel. Och vi ser att kriminella nätverk särskilt inriktar sig på den som har NPF-diagnos. Det kan ju vara att man har en autismdiagnos. Och där kan skyddet vara att faktiskt medvetandegöra barnet, men också sätta upp en god struktur som gör att möjligheten att bli inrekryterad inte är lika hög. Det finns många anledningar till att barn hamnar i narkotikasammanhang. Det kan vara att man insocialiseras därför att man bor i ett område där det pågår en öppen narkotikaförsäljning. Det kanske är så att man går förbi de här säljarna varje dag. Man kanske blir erbjuden att prova gratis. Ibland så handlar det om att man först får köpa på krita, man betalar inte för sig, och sen så får man en skuld. Och för att betala sin skuld kan man behöva börja göra tjänster. Man kan börja sälja eller göra andra kriminella tjänster till nätverken. En öppen drogscen kan innebära ett större eller mindre geografiskt område där det förekommer en öppen droghandel, det vill säga en synlig droghandel som på olika sätt belastar de människor som bor i det här området. Ungdomarna idag är oroliga för att hamna i gängkriminalitet. De är oroliga för hur ska de bete sig om de kommer nära ett gäng eller gäng kommer nära dem. Vad vågar de göra? Kan de säga nej? Kan de bara gå därifrån? Och så vidare. Va? Det är många sådana funderingar jag får när jag står i klassrum. I och med att jag jobbar på ett behandlingshem, som man ofta säger i folkmun, så möter jag ju
dysfunktionella, trasiga, rädda, ledsna ungdomar. Jag kan ju se några liksom gemensamma parametrar. Så det är ofta mycket bråk eller konflikter i familjen. Det kan finnas mobbing, det kan finnas utsatthet på massa olika sätt. Att vi alla känner oro nu för just hur det här våldet, obegränsade våldet och våldskapitalet hos de som utövar det, hur de drar och lockar och pockar på våra barn eller narkotika och hela den här gangsterstilen. Den oron, den delar vi ju alla i samhället idag. Ja, men jag möter elever som blir påverkade av gängkriminaliteten för att det är skjutningar och de har sett folk som blir skjutna. De påverkas genom att de känner någon som är med i ett gäng. Gängen finns överallt. De finns framförallt där barn och ungdomar är. De finns runt omkring skolor, de finns runt idrottsanläggningar, de finns runt centrumbyggnader. Men det gör ju inte att vi ska vara rädda för gängen överallt. Men vi ska vara medvetna om att där ditt barn och där din ungdom är, där kan det också finnas nätverkskriminella. Ungdomar har en ganska hög tilltro till sig själv och det har ju att göra med att under hjärnans utveckling så får man en känsla att vara odödlig. Man får en känsla av att man ska vara självständig, man ska frigöra sig. Det vi ser idag är att kriminella nätverk lockar ungdomar antingen med att först vara väldigt generös. Man ger bort saker, man bjuder kanske på en pizza, man bjuder på en fin restaurang. Marknadsför och visar upp sin extravaganta livsstil med dyra kläder och dyra guldkedjor. Och det här är något som många av de yngre ungdomarna idag lockas av. Men det kan också vara så att man faktiskt säger nej och inte är intresserad av att komma med eller göra ett uppdrag. Och sen blir man inlurad. Man kanske blir tillsagd att kan du förvara det här i ditt förråd. Man lägger sina saker i förrådet. Och sen så kommer det kriminella nätverket som har bett dig förvara att själv göra ett inbrott och tar det. Och så hävdar de att du har en skuld till dem. Och på det sättet så är du tvungen att fortsätta göra tjänster och kan inte ta dig ur. Och det är väldigt svårt att gå till polisen också för du själv har ju gjort någonting olagligt till att börja med. Man kan också vara uppmärksam på att ens barn har gömt en väska i garderoben eller något annat ställe i huset. I de här väskorna kan det finnas narkotika, det kan finnas vapen, det kan finnas pengar. Och man har blivit då ombedd av en gängkriminell att förvara den över en natt eller helg. Vi har sett så unga som 8-åringar som har fått uppdrag att förflytta olika saker. Och man kanske har fått en liten donut som tack. Som barn och som ungdom så söker man sin identitet och då är det jätteviktigt att tillhöra en grupp. Det är också därför som de kriminella nätverken ibland kan locka med sig barn och ungdomar just genom att man får en tillhörighet. Det är för liten och för låg medvetenhet om narkotika och hur den kan drabba barn och unga idag och framförallt också relationen till gängkriminella. Vi på socialtjänsten kan se att det finns en koppling mellan gängkriminalitet och narkotika. Vi kan se att narkotika är en väg in i kriminalitet. Narkotika är inte kopplat till någon speciell kategori av människa utan det finns överallt, i alla samhällsklasser, i alla åldrar och på alla nivåer. Vi ser mer och mer av en liberal syn där fler tycker att narkotika inte är farligt och därför så ser vi också en ökad spridning bland unga.
Det är olagligt att tillhandahålla narkotika, att överlåta narkotika, att inneha narkotika, att använda och bruka, att få in det i kroppen. Allting egentligen med narkotika är olagligt i Sverige idag. Idag som förälder så måste man vara väldigt medveten om att det är en tidsfråga innan ens barn kommer i kontakt med narkotika. Det är inte en fråga om utan det är en fråga om när de kommer bli erbjudna. Det finns flera risker med att använda droger. Dels så den fysiska och psykiska hälsan. Det finns risker också att man kanske försämrar inlärningen. Inlärning i skolan men också inlärningen genom erfarenhet. Man riskerar att förstöra relationer, i alla fall försämra dem. Både vänskapsrelationer men även inom familjen. Man riskerar också att hamna i kriminalitet. Det är flera organ som påverkas eller snarare belastas. Men hjärnan är det organet som belastas mest. Men det som är den största risken när man använder droger som ung, det är just att hjärnan är under utveckling. Den vanligaste drogen i samhället idag är cannabis. Namnet är ett samlingsnamn på marijuana och hasch som då kommer från samma planta. Haschet är kådan och marijuana är bladen. Idag är drogerna mer förädlade i jämförelse med hur det såg ut för 20-30 år sedan. Om man tittar tillbaka hur styrkan var på det som ger ruset till cannabis så kanske det låg på 3%, idag 30%. Det finns ett ämne som kallas för THC som är det aktiva rusningsmedlet, i det man blir hög utav när man röker. Så THC är det aktiva ämnet både i hasch och marijuana. Cannabis idag, för 20 år sedan, det kan man knappt säga är samma drog. Hasch är en form av kaka som man sedan smular sönder. Marijuana ser ut som en krydda, växtblad som är söndersmulad. Grinder, det är ett verktyg man använder för att finmala cannabis. Man stoppar gräset på ena sidan och sen så vrider det så här för att det ska mala ner i en annan storlek. Du röker väldigt sällan cannabis rent, marijuana rent, utan du blandar ju upp det med tobak. Idag är nog vanligaste preparatet bland unga cannabis. Men idag ser vi också en ökning av tramadol, ett läkemedel. Och de har till och med att de kombinerar de två för att öka effekten av cannabis. Man kan använda tramadol för att bli mera utåtagerande eller våga göra mera saker. Tramadol är ju tablettformer och det kan ju se lite olika ut beroende på vilket läkemedelsföretag som har tillverkat tramadol. Det är en otroligt stor införsel av tramadol på den illegala marknaden. Tramadol kan leda till hjärtproblem, hjärtklappningar, till en omedelbar död. LSD tar man genom att man lägger preparatet på tungan så att man låter det smälta i munnen och sen går ut i kroppen. LSD kan ut som små klisterlappar som är små hjärtan och blommor eller roliga emojigubbar. Ecstasy är oftast tabletter, olika färgglada tabletter som glada godispiller kan det se ut. Nätdroger, det är narkotikahandel på internet. Och nätdroger brukar man ju då kategorisera in i de syntetiska drogerna. Spice är en syntetisk cannabis
Alltså man har tagit fram THC-liknande ämnen i ett laboratorium som ska likna de växtbaserade drogerna. Att använda nätdroger kan ju leda till en omedelbar död utifrån att man inte vet potentialen i de drogerna man köper över internet. Lustgas är en form av rusningssätt. Varför lustgas är så himla farligt, det är ju att det här slår direkt mot hjärnan. Så att under de sekunderna som lustgasen har den rusningseffekten så är man i ren livsfara. Lustgas klassas inte som en drog och det här är helt lagligt att sälja. Boffning är en form av snabb inhalering av olika doftsprayer, torrschampo och gasen som finns i de här tuberna då får samma effekt som lustgasen. Som vuxen så kan det ibland vara svårt att veta vad man ska säga när barn vill legalisera eller pratar om att man vill legalisera cannabis eller andra droger. Och det jag brukar tänka är att den enskilda skadeverkningen hos den enskilda ungdomen eller barnet är ju lika stor även om det skulle vara legalt. Och ibland så för man ett resonemang att vi skulle få bukt med gängkriminaliteten om vi legaliserade. Men gängen kommer att fortsätta att sälja sina droger, antingen starkare preparat eller till ett billigare pris. Så det är inget sätt att komma åt gängkriminaliteten på. Det kan vara svårt för föräldrar att upptäcka initialt att deras barn tar droger. Det föräldrar kan notera, det är att de får lite undvikande beteende. De kanske håller sig borta längre på kvällarna. De kanske skaffar nya kompisar. Skolprestationerna försämras. De kanske skolkar mer. Lite taggiga och försvarsinställda. Så både att de tystnar, drar sig undan, precis som att de går med en hemlighet, vilket de kanske har. Är trött på ett nytt sätt, bråkar på ett nytt sätt, drar sig undan på ett nytt sätt. Nytt vokabulär, alltså nya ord som man kanske inte förstår. Men vad är det här? Fattar inte, vad pratar du för språk? Jag förstår inte. Nytt umgänge. Också hålla koll på pengar. Gå in och titta på dina barns konton. Titta på vad är det här för pengar som kommer in och ut. Håll koll på relationen till telefonen och sådana saker för de vakar över den. Har olika attribut, till exempel grinders. Det kan finnas risslapapper, OCB-papper och det rullar de ju jointar med. Det kan vara att det luktar, muddarna på kläderna. Kan vara uppmärksam på. Om de har dyrare nya kläder. Man kan titta på liksom brända fingrar, man kan titta på avbrutna cigaretter, man kan titta på OCB-papper. Alltså det finns ju hur mycket sådana grejer som helst. Men jag tror någonstans som förälder så känner du ditt barn. Och är det något fel, då känner du det. Allt det här ingår liksom i att stämma av med sitt barn, möta upp sitt barn, hålla koll på barnet och vara närvarande förälder. Det kan vara att ungdomarna kommer hem och skramlar runt i köket och öppnar kylskåpet för att de kan få ett sug efter att äta.
Och helst onyttig mat om det finns, men godis, de har ökad aptit efter att ruset lagt sig av just cannabis. När man har haft ett lite längre bruk av droger, då sipprar det ut genom huden. Det lagras ju i fettvävnaderna. Och man kan känna på ett handslag om det är lite fuktigt och lite degigt. För det här kommer smygandes. Och träffar man sitt barn varje dag så är det svårt att se. Ibland kan det vara så att en släkting som man inte träffar så ofta märker en stor förändring, medan föräldrarna liksom inte ser någon större förändring på sitt barn. Ungdomar kan idag få tag på narkotika genom internet. De kan beställa och sen får de hem via paket på posten. De kan även få mass-sms ifrån de som säljer. Det kan vara typ faktiskt menyer som skickas ut och visar vad man kan köpa för någonting, vilka narkotika man har inne, vad som är rea på, vad som kanske saknas. De har ett kundregister på sociala medier som de använder, vilket också kan göra att det är svårt för de unga som vill lämna det här och inte ha kontakt med vare sig narkotikahandel eller gängkriminella att faktiskt lämna det. För de här kontaktlistorna säljs också. Det finns jättemånga olika sociala medier som de använder, men främst så skulle jag ändå säga att det är ju det som barn och unga i Sverige idag använder mest. Och det är ju ändå Snapchat och TikTok. Tittar man exempelvis på Instagram så kan det vara rena instruktionsfilmer på hur man gör när man rullar den cigaretten som man röker. Erbjuder utkörning, du får delivery, det är typ som Foodora. Överlåtelseplatsen kan ju vara precis var som helst. Det kan vara på en öppen gata i princip. Ett sätt att kommunicera, det är ju att använda ett slags emoji-språk. Men när det kommer till just narkotika så används just de här emoji-symbolerna för att visa vad som finns. Och istället då för att riskera att någon förälder, någon skolpersonal skulle se själva ordet så använder man olika symboler. Generellt så kan man säga att ett höstlöv, ett löv, kan symbolisera narkotika. Det brukar vara väldigt mycket kopplat till växtriket. Sen kan det också vara lite den här röksymboler, det här molnet eller den här personen som blåser ut lite typ så här rök i munnen. Pratar vi hasch så brukar det generellt vara en chokladkaka. Går vi vidare sen och pratar exempelvis ecstasy så brukar det mer vara det här pillret som är lite rött och gult. Det kan vara en godissymbol. Det kan vara det här svarta exet. Tittar man sen på kokain så brukar det vara mycket så här snögubbe. Kan vara den här diamantsymbolen. Exempelvis en grej som heter lean, som väldigt få vuxna vet vad det är för någonting. Det är ju oftast en nappflaska, ett lila hjärta, en druvklase. Lean är ju egentligen kodein som man blandar med läsk och dricker då helt enkelt. Tar vi sen exempelvis de här andra som man kan injicera så kan ju symbolen vara just en spruta eller liksom mera medicinskt så. Det kommer nya symboler och det är väldigt kopplat dialektalt. Det här med hur barn och unga betalar för narkotika, det skulle jag säga att det ser lite olika ut och det går ju också lite trender i det.
Man kanske blir bjuden första gången och sen så när man köper en viss grej så kanske man får någonting på köpet. Och sen kanske man är lite tveksam med att köpa och så kommer det fram att man kanske inte riktigt har råd. Och då kan det istället bli att man ska utföra en tjänst. Det kan ju vara att man hittar nya kunder. Det kan ju vara att man kanske ska förvara hemma eller i skolan, i skåpet. Att man ska överlåta, att man ska gå till någonting som kallas för brevlåda. Att man ska gå dit och lämna och sen skicka en pin. Här är brevlådan, här har jag lagt det. Också ser vi ofta betalning med sexuella tjänster. Utan att överdriva är det mest tjejer som betalar med sexuella tjänster. Det kan också vara att man ska betala med lite nakenbilder som man kan använda i utpressningssyfte mot den här ungdomen då. Du ska göra det här annars så sprids de här bilderna på dig. Det finns oändligt med betalningsmöjligheter. De flesta av dem är ju givetvis inte bra. Skolan är en viktig arena för att få eleverna att känna meningsfullhet och framtidstro. Dels handlar det om att skapa en kreativ, meningsfull sysselsättning för barnen på skolan, såklart, ett lärande. Men också stötta de elever vi behöver stötta upp. Skapa ett sammanhang där man känner att jag är viktig. Att man saknar mig om jag är borta. Att någon hälsar på mig när jag kommer. Det arbetet börjar ju inte när barnen kliver in i skolan i förskoleklass utan när de börjar redan i förskolan. Förskola och skola jobbar aktivt tillsammans för att stärka trygghet och säkerhet och relationsskapande arbete. Så det arbetet börjar tidigt, redan från 1-årsåldern när det handlar om barnen. Med de yngre barnen jobbar man förebyggande genom framför allt att träna sig att uttrycka, att använda sitt ordförråd och sätta ord på situationer som man behöver för att fungera som människa i ett socialt sammanhang. Det som skyddar barn från kriminalitet är att känna ett socialt sammanhang. Att känna att jag är någon, att det är någon som finns för mig och att det är någon som lyssnar på mig. Och att vara delaktig. Att man känner att det som jag gör har betydelse. Det är viktigt, inte bara för mig utan för andra också. När man jobbar med barn och ungas självkänsla så handlar det egentligen om att jobba med goda relationer. Och det handlar ju om att man känner att andra ser mig som värdefull, att jag duger som jag är, att jag får göra misstag, att jag kan komma igen. Om ett barn behöver prata med någon vuxen på skolan så finns det ju många vuxna på skolan till hands. Som skolsköterska så kan jag påverka elevernas trygghet i skolan genom att vara där och finnas för dem. Att finnas på deras arena och att man lyssnar på dem och tar dem på allvar. Och att man inte dömer utan att man finns där som en stödjande hjälp och en stödjande hand oavsett vad det än handlar om. Jag som skolkurator kan hjälpa till egentligen i alla led. Jag kan också hjälpa till utifrån att jag kan kontakta deras föräldrar och vara med deras föräldrar i ett samtal tillsammans med barnet och berätta vad det är de känner att de kanske saknar hemma eller vad det är de behöver mer av i skolan och hur vi kan gå den vägen framåt. Jag kan följa upp på ett annat sätt än man kanske lärarna har möjlighet och jag kommer in med en annan kompetens och en annan vinkel på samtalet. Vad är det viktigaste i det förebyggande? Det är skolnärvaro. För har vi eleverna i skolan, då kan vi också jobba med de stödjande strukturerna. Personalen på skolan har tillsynsplikt. Och det betyder att de har skyldighet att upprätta rutiner, strukturer för att man ska veta vad barnet är. Om man är rastvakt att man ska ingripa, men också på en organisationsnivå att säkerställa att det finns vuxna ute när barnen har rast. Skolan och skolgården är inte en allmän plats under skoltid, vilket betyder att obehöriga får inte vistas där. Att man då har rutiner, att all personal på skolan känner till det
och reagerar om det skulle vara en obehörig som kommer in. Och skulle det vara så att personen vägrar att lämna skolan, då är det polisen som tillkallas. Och alla skolor har direktnummer till polisen. Polisen besöker skolor, för det vi vill är att vi från polisen också kan dela med oss av den kunskap som vi har om de kriminella nätverken för att upptäcka så tidigt som möjligt för att kunna ge den hjälp som behövs. De här poliserna, de samverkar nära skolledningen, har ett särskilt ansvar för skolan och skolmiljön runt omkring. Och att vi får till ett gott samarbete och jobbar systematiskt och vet samma sak och också jobbar utifrån både individ och grupp och kanske område är ju viktigt för att vi ska ha en samlad bild. Skolan arbetar tillsammans med andra aktörer i det förebyggande arbetet. Det är både polis, socialtjänst och fritid som är våra stora aktörer. Bland annat så har vi ett samarbete med Mini-Maria. Socialtjänsten i Solna har en egen öppenvård med Mini-Maria som är kopplad till något som heter Maria Ungdom. Man kan vända sig till Mini-Maria om man har problem med alkohol eller att föräldrarna är oroliga att deras barn använder alkohol eller olika droger. För att förebygga rekrytering till kriminella nätverk av unga så har Solna fältare. En fältare är en person som är utbildad socionom i grunden och tillsammans med Solna skolor tidigt ska upptäcka, samla information om ungas fritidsliv i Solna. Om ett barn eller ungdom har behov av stöd eller hjälp, att hänvisa till rätt instans. Det kan till exempel vara till socialtjänsten eller till skolornas elevhälsa. För att ungdomar inte ska hamna i problem med droger eller kriminalitet så tror jag att både föräldrar och andra vuxna runt omkring behöver stärka framtidstro och hopp för ungdomar. Många av de ungdomar som idag är inne i kriminalitet har känt sig lite utanför samhället. Jag hade en elev för flera år sedan när jag var lärare som sa till mig, som jag har haft som vägvisare mycket, att hur ska jag tro på mig själv om ingen vuxen tror på mig? Och jag tänker just att skapa framtidstro och drömmar och hopp är så viktigt att vi vuxna ger barnen. För de är ju här och nu och har inte riktigt än utvecklat de förmågorna. Är man orolig så är det bra att vända sig till socialtjänsten och åtminstone få ventilera och prata med någon om sin oro. Så det ska man inte tveka att göra. Du själv som vuxen, du behöver också stöd. Du behöver hjälp för att kunna vara en bra förälder. Kunna vara en viktig vuxen i dina barns liv. Man behöver inte vara orolig eller rädd för att höra av sig till socialtjänsten. Man kan få 3 samtal och man kan till och med vara anonym. Känner du så här, men mitt barn kan inte prata med mig? För det är ju ofta faktiskt ganska vanligt att barn känner att man kan inte prata med sina föräldrar. Försök att hitta någon annan trygg vuxenrelation som de kan prata med. För vi som jobbar inom socialtjänsten och Mini-Maria, vi är ju vana att höra. Vi har nog hört det mesta. Det är vårt jobb. Vi är till för att hjälpa. Många föräldrar kontaktar mig och önskar att jag ska samtala med deras barn. Mitt barn uppvisar det här beteendet och jag upplever att mitt barn mår dåligt. Vad tänker du att vi kan göra? I vissa fall så kan vi hjälpa till om det är skolrelaterat. Men är det andra saker så kan man hänvisa dem till andra instanser i samhället.
Om jag som skolsköterska får berättat för mig av en elev om en situation där jag känner mig lite osäker hur jag ska hantera den, då kontaktar jag i så fall socialtjänsten för att rådgöra med dem och se hur jag ska gå vidare. Och då kontaktar jag dem anonymt. Jag säger inte vem jag är, jag säger inte att jag arbetar som skolsköterska och jag berättar inte heller vilken elev eller några identifikationsuppgifter, utan ringer socialtjänsten för att be om råd hur jag ska gå tillväga. Om man är orolig för sitt barn eller om man tänker att vi skulle behöva stöd på något sätt, då kan man alltid kontakta socialtjänsten. Det kan vara stöd i ens föräldraroll kring uppfostringsstrategier, hantera konflikter. Det kan också vara riktat stöd till barnet eller ungdomen. Som familj kan man få stöd utan att vi behöver inleda en utredning på socialtjänsten. Solna erbjuder bland annat en föräldrautbildning som heter Komet, som riktar sig till föräldrar som har barn mellan 3 och 11 år. Den föräldrautbildningen handlar mycket om att minska de konflikter som finns i familjen, men också öka de fina stunder som också finns. Som förälder så möter man nog ganska mycket frågor från sina barn som handlar mycket om oro eller rädsla. Och en del föräldrar kan nog känna igen sig i den oron. Det är viktigt att våga ha de här samtalen. Det viktiga är inte att du kan svara på alla frågor, men att du finns där och kan lyssna och stötta ditt barn. Man ska komma ihåg att man är en förebild för sitt barn. Och vi finns också här för att ge stöd och hjälp. Man kan också vända sig till BRIS. BRIS har även stöd till vuxna via en telefon. Dit kan man ringas till egentligen vilken vuxen man än är, men man behöver ha en fråga om ett barn. När man ska prata med barn och unga om svåra saker så behöver man ju tänka lite att man verkligen har tiden. För det märks med en gång om vi tänker att vi ska springa iväg på något möte. Kanske också i en situation när man inte kan bli störd. Jag brukar ofta rekommendera när man kanske kör bil tillsammans eller så. För då behöver man inte heller sitta mitt emot varandra och se varandra i ögonen. Utan man kan sitta tyst och det händer någonting runt omkring en hela tiden. Och sen handlar det om just lyssnandet som en viktig ingrediens när man ska prata om svåra saker. Att låta det få vara tyst. Men sen också tänka att man behöver komma tillbaka till det flera gånger. För det kanske inte är första samtalet som allt det där jobbiga kommer. När jag är ute och föreläser och träffar barn och unga så brukar jag fråga vem de pratar med. Och från typ årskurs 6 och uppåt så pratar de oftast med kompisar. Men alltid topp 3 är husdjur och gosedjur eller småsyskon. För de bara lyssnar. De avbryter inte, kommer inte med massa tips, råd och stöd. Och de gör framförallt ingenting. De lyssnar bara. Föräldrar behöver också ha lite is i magen när de hör saker som de blir oroliga för. Ett tips är att man kanske använder mer jag-budskap än du-budskap. Istället för att säga att du ska sluta umgås med de där vännerna, så kan man uttrycka att jag skulle önska att du umgicks med andra vänner. De där vännerna gör mig lite oroliga. Det viktiga att tänka på när man pratar med sitt barn, det är att man pratar sansat, att man inte överdriver saker och ting, att det som man pratar om är faktabaserat så att det inte blir historier eller liksom någonting man har hittat på. Prata också med barnet om vikten av att man kanske delar en upplevelse med några andra, man kanske går tillsammans till träningen. När man ska starta ett samtal om svåra ämnen som kanske kriminalitet eller droger, då är det ju viktigt att man faktiskt kanske har läst på lite själv, att man vet vad är det man faktiskt är nyfiken på. Men sen börja i vad barnet själv funderar på. För att jag tänker att vi vuxna sitter med så jättemycket tankar och funderingar och det är lätt att när vi ska prata med barn, att vi pratar. Men tanken är ju att det är de som ska prata. Så att faktiskt fråga,
Vad tänker du om det här med kriminalitet? Eller har du kommit i kontakt med droger? Eller har du någon gång blivit erbjuden någonting? Kan inte du berätta hur det funkar på din skola? Om man möter barn som har erfarenheter av kriminalitet eller droger så finns det såklart ganska mycket hinder för det barnet att berätta. Det finns rädsla för vad vuxenvärlden ska göra. Första gången jag pratar om det här så kanske jag inte får reda på så himla mycket. Men att man inte ger upp. Att man liksom fortsätter fråga och fortsätter visa att man finns där. Fortsätter visa att man bryr sig. Orka fortsätta, vara lite jobbig, ställa frågor, vara närvarande. Även om liksom ungdomen skickar igen dörren och ber dra åt helvete. Om man misstänker att ungdomen har någonting som de vill berätta så tänker jag att man behöver just påtala det. Det verkar som att du tänker på något som verkar vara lite jobbigt. Vill du berätta det för mig? Fokusera på det som är bra i livet eller det som fungerar. Det går att bygga vidare på. Och att det också stärker barn och unga att veta att man har kanske tänkt klokt om någonting. Att man också kan bli stärkt i att fortsätta tänka de spåren än att höra att man har gjort fel. För att det brukar oftast inte leda till nya tankar. Jag tänker att man kan stärka barns självbild genom att man berömmer ansträngningar och inte prestationer. Jag tänker att jag stöter på många elever som jobbar så himla mycket utifrån en prestation, ett betyg, hur man levererar på en match. Jag tänker att det du ska berömma är delvis ansträngningen. Du var på din fotbollsmatch, grymt. Du studerade så hårt som du kunde till det här provet. Fantastiskt, bra jobbat. Inte vad den fick i betyg. Jag tänker att det inte hjälper någon. De frågorna som man behöver vara lite försiktig med, det är ju sådana frågor som också kan bli lite skamfyllt. Varför gjorde du ingenting? Kanske skulle du ha berättat för mig lite tidigare. Att liksom göra så att det blir som en anklagelse. Men ibland så tror jag att vi också är för rädd för vad vi liksom ska säga för fel. Att vi inte säger någonting alls. Och där skulle jag verkligen vilja slå ett slag för att ändå faktiskt fråga och inte vara så rädd för orden. Utan det viktigaste är ju det vi förmedlar i att vi vill väl. Det finns ju en del saker som kan hindra barn att berätta saker för vuxna. Det kan vara en rädsla för att inte bli tagen på allvar. Eller att man inte kommer känna att den vuxna man pratar med verkligen förstår. Och när de kommer, bli inte arg, bestraffa inte. Utan lyssna och hjälp till. För då ökar chansen att nästa gång något händer så kommer de komma igen. Ungdomar måste få fortsätta att träffas och umgås med varandra i olika miljöer. Jag tror att det ska finnas en naturlig koppling till en publikmiljö. Att man kanske inte bara åker och hänger eller så att säga vistas där utan någon särskild anledning. Jag tror definitivt att det handlar jättemycket om att vi måste finnas där de finns. Att vi befinner oss på de arenorna där de verkar. Vi måste locka dem till oss, inte springa efter dem. Vi måste ha fritidsgårdar så att de har meningsfulla aktiviteter efter skolan. Vi måste möjliggöra att alla barn, oavsett familjens plånbok, kan vara del av olika typer av fritidsaktiviteter. Men vi måste också ge dem möjlighet att kunna bara få hänga någonstans där det finns goda förebilder, vuxna förebilder. För att skydda barn och unga från kriminalitet så är det viktigt såklart med en bra skola, men också väldigt viktigt med en bra och meningsfull fritid. Att det finns meningsfulla saker att göra, och det försöker vi bidra med. På våra fritidsgårdar kan man spela biljard, spela pingis, bara hänga, men vi har också replokaler, studio och gym. Så det finns mycket att göra och vi försöker hela tiden lyssna in ungdomarnas önskemål.
Vi försöker också göra aktiviteter utomhus kring våra mötesplatser eller fritidsgårdar. Så på sommaren drar vi nytta av Solnas närhet till vattnet. På vintern till exempel grillning, grilla korv och hamburgare tillsammans med ungdomarna. Den verksamhet vi bedriver är i det mesta kostnadsfri. Det händer ibland att vi gör vissa utflykter eller åker iväg någonstans. Men vi försöker att göra så mycket som möjligt kostnadsfritt för att inte ekonomin ska vara en barriär för att vara med i vår verksamhet. Förutom våra mötesplatser och fritidsgårdar runt om i Solna så jobbar vi också aktivt ihop med Solnas föreningsliv. Vi har ett antal fritidslotsar som är ute och rör sig runt om i Solna och som tar kontakt med ungdomar där ungdomar är för samtal och hör vad som är viktigt för ungdomarna här och nu att kunna få göra. Och vissa kanske vill komma till våra fritidsgårdar, andra är intresserade av annan sysselsättning och då hjälper vi till med det. Jag tror att man kan stödja sitt barn att utforska sin identitet genom att man delvis tänker att man måste vara tillåtande. Jag tänker att låt ett barn vara sökande. Låt ett barn, inte vet jag, färga håret, klippa sig, ändra klädstil, testa en massa olika sporter. Ät med era barn, prata om dagen, för det är ett sånt gyllene tillfälle att få en lägesrapport. Visa intresse. Har du ett barn hemma som älskar att spela tv-spel, visa intresse för det. Sitt ner och spela tv-spel eller dataspel, mobilspel. Genom att visa att det finns så många olika saker du kan bli och vad du kan göra och vem du som, inte bara yrkesmässigt, men vem du som person faktiskt kan bli. Och det handlar ju om att visa olika typer av böcker till exempel, eller filmer eller serier, eller lyssna på olika typer av musik, ha ett samtal om sådana saker. Gå på ett gratis museum eller ta dig ut. Du bor i Stockholm, du har hela Storstockholm till ditt förfogande. Vi på BRIS får ju många samtal från barn och unga och det vi kan förstå av de samtalen är ju att barn såklart önskar en vuxennärvaro, att vuxna faktiskt har koll. Jag tänker att du som förälder kan skydda dina barn genom att prata med dem om olika situationer de kan utsättas för. Hur ska de prata, hur ska de säga nej, hur ska de gå därifrån? Jag tänker också att du som förälder kan se till att ditt barn går med andra barn. Vi behöver förbereda barnen på att hantera de här situationerna. Vi behöver skapa resiliens och det är förmåga att stå emot. Mot grupptryck, våga säga nej, lär dem att vara lite street smart. Prata lite om när man gör någonting tillsammans med kompisar, prata ihop lite innan så ingen blir lämnad ensam. Det vi ser idag är att nätverken är väldigt uppmärksam på barn och unga som har en saknad av vuxennärvaro. Det betyder inte att vi som vuxna ska kontrollera våra barn, men vi ska ha koll. Vi ska veta vart de är, med vem de är, kanske veta lite grann vilka sociala medier som de följer utan att kontrollera, men visa att vi som vuxna finns där och faktiskt bryr oss på riktigt. Idag finns narkotika precis överallt och det gäller ju att kunna stå emot det och helst också inte bara stå emot det utan också berätta för mig om det händer. Är det så att det hänt på en fest hemma hos någon så behöver jag ju berätta för de föräldrarna till i det huset. Och då kan vi tänka så hon snitchar, hon golar, hon kallar. Men säg att det skulle hända någonting, att något barn får i sig någon substans som är livsfarlig. Då ska jag leva med att jag visste om det här. Jag hade kanske kunnat göra någonting åt det. Så det för mig är en icke-fråga. Jag berättar sådana saker. Någonstans behöver vi också visa att det är okej att göra fel. Och att det är okej att backa på det. Att det är en del i att också lära sig att göra rätt eller klokare beslut nästa gång. Våga fråga om hjälp.
Det finns massa sätt att få hjälp, men ofta finns det ett sånt stigma kring att fråga efter hjälp så man struntar hellre i det. Man kan ju fråga sig lite vem man är som vuxen. Vem är jag? Är jag en sån som tittar bort? Eller är jag en sån som ser? Vi allihopa behöver bli lite modigare. Dels vad vi står i vad vi tycker om droger och kriminalitet, men också agera på det. Det viktiga är att inte tänka att någon annan gör allting. Utan brottsligheten, samhällsutvecklingen, det är allas ansvar, även du som förälder. Vår egen attityd och vår egen inställning till alkohol och droger och kriminalitet och vara ärlig, en jättestor påverkan. Så där har vi möjlighet att ge våra barn en god kompass. Vi har en svår situation, men motkrafterna är väldigt stora och hoppet och framåtkraften är desto större. Idag ser jag att många ungdomar har gett upp, men det får vi vuxna absolut aldrig göra. Jag kommer aldrig upp.